God afton. Måste säga att det är väldigt roligt att Palema blir större och större. Det är väldigt inspirerande. Varför pratar vi om kirurgi överhuvudtaget? Det är därför i dagsläget finns inte min fina bild, men kirurgin i dagsläget är fortfarande den enda chans till bot för pankreascancer. Resten av behandlingarna, cellgifter, strålning, de kan bromsa, men i dagsläget det finns ingen annan behandling som kan uppnå verkligen den chansen till bot. Tyvärr är pankreascancer en väldigt lurig tumör, väldigt svårt att bekämpa, och det är så pass enkelt att det enda sättet att bli av med det är att få bort det. Tyvärr det är bara en av fem patienter vid diagnospunkten som egentligen kan erbjuda kirurgi i dagsläget. Det är väldigt tråkigt. De andra kommer med mycket mer avancerad sjukdom redan då. Egentligen den bästa behandlingen är kombinationen av en operation följd av cellgiftsbehandling under 6 månader. Och då pratar vi om överlevnad efter 5 år på 30%. Så ungefär 1 av 3 kommer egentligen att överleva sjukdomen. Varför är det så? Vi kan se lite anatomiska bilder här på pankreas. Och tyvärr är det så att pankreas ligger väldigt illa i kroppen. Ni ser kanske de stora kärlen. Så egentligen de stora livsviktiga kärlen i magen som försörjer levern, magsäcken, tarmarna, de ligger precis på baksidan. Och det innebär att växer det en tumör där, det är väldigt lätt att tumören växer över på de här kärlen. Vilket gör att det har varit ett problem att operera bort dem. Så egentligen de betraktas som en sjukdom som man inte kan göra något mer kirurgiskt för. Den andra anledningen är att det är en tumör som man har visat i studier att det sprider sig väldigt tidigt. På djurmodell har man visat till och med att innan tumören är synlig på diagnostiska undersökningar så kan det vara så att den har redan givit spridning. Så den har en benägenhet att väldigt tidigt ta sig i lymfkärl, i blodkärl och sprider sig runt i kroppen. Jag kommer att öppna bara en liten parentes, för vi kommer börja prata lite grann om resultat, och jag skulle vilja jättegärna att ni är med i banan. Så vad betyder en lyckad operation? Att operationen har gått bra? Att man mår bra efteråt? Att det finns inga komplikationer? Att man överlever operationen? Många är rädda för det. Att man återhämtar sig snabbt? Det är kring själva operationen. På sikt att man klarar av all behandling, till och med cellgifter. Att man kommer tillbaka till vardagen kan man tycka det är viktigt. Att man överlever sjukdomen. Så självklart är allt viktigt, men vissa grejer kan vi mäta och på det sättet jämföra behandlingar och jämföra oss själva inom sjukvården, hur bra vi egentligen gör. Så det vi mäter egentligen kring en operation, det är komplikationerna, hur svåra de är, hur mycket de är och om man överlever operationen. Och sen så på lång sikt kan vi mäta om man överlever sin sjukdom. Så komplikationerna, det blir en del skarvar som man måste koppla om. Vi pratar alltid om stora operationer här. Så vi vill veta att skarvan inte läcker, att man inte blöder efteråt, att magen fungerar. Tyvärr är det en sån typ av kirurgi som är belägen med väldigt hög risk för komplikationer. Nästan var tredje, var fjärde patient kommer att drabbas av någon slags bakslag efter operationen. Att man överlever operationer. Oftast pratar vi här om en dödlighet inom 30 dagar om man ligger på sjukhuset. Och det är inte noll. Som sagt, det är svår 20. Och man ser det i världen runt att har ett mål att egentligen det ska vara mindre än 5%. Oftast ligger det på 2-3% patienter som inte kommer att klara av själva operationen. Och det är en kvalitetsmått vi måste också titta på. Sen så vad gäller att överleva sjukdomen. Sådana mått vi använder är att man överlever, hur många är det som överlever om 1 år, om 3 år, om 5 år. Och det gäller i princip alla cancerer. Är det så att man drabbas till exempel av bröstcancer, prostatacancer som har mycket bättre behandling i dagsläget så kan man till och med mäta 10 års överlevnad. Och det skulle vi också till och med pankreascancer komma dit. Ett annat sätt att presentera, ni kommer se sådana överlevnadskurvor. Så om ni tittar först på den raka sträckan, det är hur många patienter egentligen överlever sjukdomen. Och om ni tittar på horisontalen där hur många månader det har gått. Så idealiskt så ska det vara att det ska finnas en linje högst upp
Alla klarar sig hela vägen. Det ser tyvärr inte ut så, utan det kommer bli få patienter ju längre tiden går. Så om kurvan ligger till höger och lite högre upp, det betyder att den här behandlingen ger bättre överlevnad. Om det ligger till vänster och lite neråt, då betyder det att det har sämre effekt. Det här är ett exempel. Den röda kurvan högre upp, det här är ju behandlingen som visar en operation i kombination med den kemobehandlingen som ges idag jämfört med den som var tidigare. Så nu när vi pratar om kirurgi, egentligen kirurgin gör vi för en tumör som sitter bara på ett ställe, då är det värdefullt att göra det, en tumör som inte har spridit sig. Ungefär 30% av alla patienter som får sin diagnos kommer ha en tumör som inte har spridit sig, men tyvärr växer på de där stora kärlen som jag visade tidigare. Och då är det frågan, finns det något mer vi kan göra? Är det verkligen så att man inte kan rekonstruera? Kan man verkligen inte bli av med den här tumören som sitter bara på ett ställe? Det är två grejer som har hänt med pankreascancer de senaste åren som är väldigt viktiga. Den ena är en kombination av cellgifter, en mycket tuff behandling som heter FOLFIRINOX. Och den andra är att kvaliteten av kirurgin har faktiskt förbättrats de senaste åren. Det har att göra inte bara att man gör fler operationer på ett ställe, men till exempel kommer jag visa att en ny organisation kan också leda till förbättringar. Om vi tar exempel med FOLFIRINOX, det här är en kombination av fyra cellgifter som ges, som egentligen toleransen är mycket sämre, men man har visat, om ni tittar till vänster sida, jämfört med standard gemcitabinbehandling ger mycket, mycket bättre överlevnad i snitt. Om ni tittar på höger sida så ser ni att de som opereras jämfört med de som inte opereras efter FOLFIRINOX, där ser vi också en skillnad. Om ni tittar här, efter 3 år, nästan var tredje patient kommer att leva om man har kombinerat FOLFIRINOX med en operation jämfört med nästan inga som man har bara behandlat med cellgiften. Och det här är ju ett väldigt viktigt budskap. Vad gäller centraliseringen, jag kommer att visa er vårddata från Karolinska. Det är väldigt mycket som man håller på att diskutera och skriver i pressen. Väldigt mycket tyckande. Är det bra att operera på ett ställe? Påverkar det köerna eller inte? Jag tror att det enklaste sättet egentligen att prata och veta vad som är, var sanningen ligger, det är att visa data. Det här är processen som har pågått egentligen på Karolinska från och med att alla patienter började koncentreras där. Ni ser antalet operationer som är gjorda år för år. Ni ser att det växer hela tiden. De senaste 3 åren, så vi gör egentligen i snitt ungefär 250 operationer per år. Runt omkring i världen så pratar man att det är en hög volym och det är värde att göra det om man opererar 20-25 per år. Så vi har egentligen något då att visa här. Och det finns väldigt icke-kontroversiell data som säger att opererar man fler operationer som är svåra. Så det är inte bara så att operationen blir bättre, att man drabbas av mindre komplikationer, att det är flera som klarar av det, men till och med att flera som klarar av sjukdomen. Lite enklare visar under 3 år, alltså om man delar den här perioden under 3 olika periodgrupper, så kan ni se att antalet operationer har ökat. Vi opererar fler faktiskt patienter, och speciellt de senaste 2,5 åren med de här svåra tumörerna som vi kallar för lokalt avancerat, som växer kring de stora kärlen. Och sen så vi gör mycket mer kärrekonstruktioner som vi har gjort tidigare. Här har det hänt någonting, förutom att det här initiella centraliseringen, så har vi också blivit en nationell centrum för just de här svåra tumörerna. Och det visar sig att man gör annorlunda operationer under de här åren. Det viktigaste frågan är inte bara att hur mycket man gör, men hur man gör. Så centraliseringen har pågått sedan 2009. De här är centren i Sverige som egentligen borde syssla med pankreaskirurgin. Sen 2,5 år tillbaka så var det valt att det är 2 centra. Karolinska och Göteborg, det var en beställning som var gjort centralt. Att alla patienter som har en sån tumör borde remitteras till de här centrarna för bedömning. Man kan säga att i dagsläget, vi är fortfarande inte där, utan egentligen de som utnyttjar den typen av struktur, det är mest patienter från Stockholm, Göteborg och Umeå. De andra remitteras inte i samma utsträckning.
En sak till, man har hört väldigt mycket om Nya Karolinska och väldigt många skandaler, men egentligen det är inte bara huset, utan det är mycket annat som har hänt i själva organisationen. Det som vi håller på att bygga sedan några år tillbaka, det är helt annan struktur. Och som ni ser, det ska inte spela någon roll om man har en sjukdom i sin pankreas, vem man ska vända sig till. Alla ska komma till ett ställe. Och vi kirurger, med onkologer, med medicinare, endoskopister, alla ska jobba runt omkring patienter och bidra med kunskap. Om det här leder till något bra. Jag kommer visa lite grann data från våra operationer de senaste 2,5 åren sedan tidigare. Här ser ni en tabell med 2 kolumner som man kan dela 2 perioder till 2 olika ställen. Så ser ni olika siffror. Det här är de vanliga komplikationerna vi kan se efter pankreascancerkirurgi. Till vänster finns data från tidigare perioden och det är det som egentligen visas världen runt. Och till höger kan ni se rad för rad att den har minskat. Det står från 14,1 till 6,1, 9,6, 5,2. Så egentligen komplikationerna och riskerna av att dö av operationen har minskat 2-3 gånger. Och samtidigt, längst ner där det står labs, opererar vi mycket mer avancerade tumörer än vi har gjort tidigare. Det betyder inte att vi är bättre kirurger än det som har varit tidigare, utan att det är något man lär sig. Man skaffar en skola. Man lär sig egentligen att bli bättre och bättre i det man gör, men mycket mer dedikerat i det man gör. Så det är en lång process som Ralf Segersvedt som sitter här har initierat för många år sedan. Och det verkligen leder till resultat. Ett annat exempel, till exempel att operera bort hela bukspottkörteln, det är också lite grann kontroversiellt. Att det är alldeles för stor operation. Och framförallt att det leder till stora konsekvenser, till svårskött diabetes, att man är beroende av kapslar för att smälta maten. Samma sak, om ni tittar de senaste 2 åren i tabellen, även om det är små siffror jämfört med den tidigare perioden. Det är samma sak. Komplikationer har minskat åtminstone 2 gånger. Men det är inte bara det, utan om vi tittar till och med på lång sikt, när det har gått åtminstone 1,5 år efter operationen. Med olika metoder som mäter livskvaliteten. Vi ser att våra patienter mår mycket bättre. De hanterar mycket bättre sina konsekvenser av operationen. Och nu kommer vi prata om en annan kapitel. Nu kommer vi prata om själva lokalt avancerade tumörerna. Och är det värt att göra sådana svåra rekonstruktioner? Och då pratar vi framförallt om artärerna. Det som ni ser här, för ni kan ledande överlevnadskurvor. Så det är data från 9 år sedan nästan. När man ser till höger, om man opererar en tumör och till och med är tvungen att få bort och rekonstruera en artär. Vi ser att det är bättre än att inte göra det. Man känner verkligen att man lever längre. Men sen så, om man tittar under på 5 år, så det är ingen som klarar av det. Sen så längst vänster så kan ni se att komplikationer samtidigt är mycket mer. Och det är mycket högre risk att dö efter operationen. Och sen så känner man väldigt lite egentligen på sikt. Frågan om det är siffrorna som stämmer idag. Jag kan visa, det här är data som också kommer från oss. Som vi har precis publicerat under sommaren. Så det här är ju något som är offentligt. Om vi jämför patienter som vi har opererat, tagit bort tumörerna. Med gjort den svåra kärrekonstruktionen, artärrekonstruktioner. Jämfört med sådana som inte har fått sin operation. Om ni tittar den röda, vi pratade inte om 12% risk att dö, utan siffrorna ser exakt likadant ut som efter en vanlig operation. Det innebär att i dagsläget, i en högspecialiserad centrum, det här är en mycket säkrare operation. Och det viktigaste på sikt, är det så att det är värt att göra det? Inte bara så att det går att göra det säkert, men är det värt för patienten? Och det ser vi återigen överlevnadskurvorna. Om ni tittar här till höger, om man inte gör något, det är ingen som klarar av 5 år. Det är nästan ingen som klarar av sig 3 år efter operationen. Vi pratar om exakt samma överlevnad nästan som efter vanliga sessioner. Nästan var fjärde patient som egentligen överlever 5 år. Så det finns ett bra värde att man ska verkligen planera sådana typer av operationer. Och det som vi har lärt oss egentligen på sikt när man tittar på röntgenbilderna och försöker att bedöma är det något som går att operera eller inte. Vi vet att efter
behandling med kemoterapi och strålning, våra röntgenbilderna ser inte så mycket. De kan inte skilja om det finns levande tumör kvar eller inte. Utan vi måste ju vara förberedda att kunna operera, för vi vet att det kanske inte är bara tumör. Så den studie som visas här, att även att vi från, som kommer från USA, även om fortfarande på röntgen tycker man att tumören är alldeles för stor och växer kring kärl, men man har ändå gjort ett försök. Egentligen nästan alla patienter, 92, har kunnat bli av med sina tumörer. Och då gör vi så att vi har ju blivit till och med mycket mer aggressiva för att kunna öppna och titta efter och göra ett försök att operera bort tumören. Och jag kan visa lite data i så fall på vårt sjukhus från 2011 till 2017. Om vi tittar tillbaka i tiden och ser sådana patienter som har kommit med stora tumörer som växer kring kärlen, och vi har börjat att förbehandla dem med cellgifter. Så från 233 som vi har bedömt att de är i bra skick för att få behandling, så kan ni se att 3-6 har inte kunnat få av olika anledningar. Att de har blivit för sjuka, fått problem med stenter och andra som inte har lett till att de kan gå vidare till kirurgi. Att deras tumörer har vuxit upp. Eller till och med att de inte har blivit behandlade med lite mer aggressiva schemor, utan man har varit lite mer skeptisk i början och tyckte att det här går inte ändå. Så man får lite mildare behandlingar. Och sen så det vi selekterar bort till slut, titta bara på pankreascancer, för det kan vara så att man drabbas av annan typ av tumör i samma område. Så egentligen tittar vi på 105 patienter med pankreascancer som har genomgått en förbehandling innan en potentiell operation. Så om ni tittar här, vem som är vem, och speciellt för åldern, det varierar ju rätt mycket. Kring 64 är egentligen i genomsnitt, med till och med äldre patienter över 80 år om man är i bra kondition, så fortfarande kan få sin behandling. Oftast är det tumörer som ligger på höger sida, och det är de som växer kring kärlen. Och sen så de flesta är sådana som växer mycket kring kärlen. Och vi kan se också att jämfört med den tidigare perioden, och just det här kunskapen att det har blivit tryggare operation i våra händer, så hade vi vågat göra mer. Så på de senaste åren så egentligen opererar vi och kan operera bort tumören på flera patienter än vi har gjort tidigare. Det viktigaste frågan är inte hur mycket man gör, men hur man gör det. Om ni tittar här, vilken slags behandling, och det är olika typer av cellgifter. Jag kommer inte gå i detaljer, men ni kommer ihåg att jag nämner FOLFIRINOX, en tuff behandling. Och det har varit standardrekommendation sedan 2015. Ändå ser ni att bara 34% av patienterna har fått FOLFIRINOX, även att det har ju varit rekommendationen. Och sen så det är inte ovanligt att man behöver att reducera dosen. Det betyder att det blir tuff behandling, som det är flera som inte tolererar det. Så det är inte ovanligt att man drar ner på dosen av cellgifterna. Återigen, överlevnadskurvor. Den som är markerad i svart, den högra. Om man kan bli opererad och recesserad för sin tumör efter förbehandling, man har en chans att bli botad av sin tumör. Ni ser återigen på höger sida. 1 års överlevnad, mycket bättre efter operation. Samma sak 3 och 5 år. Samma siffror som tidigare. Man har en chans att bli botad. Om vi går i detaljer och tittar lite på olika slags behandlingar. Om det är FOLFIRINOX, om det ska vara kombination av 2 cellgifter eller bara en enda. Och det oftast brukar man ge om patienten inte är i bra skick eller drabbas av mycket sjukdomar. Så kan ni se att FOLFIRINOX ändå utfaller bättre. Till och med kombinationsbehandling är inte så mycket sämre än det, utan alla patienter har en mycket bättre chans egentligen att fortsätta vidare än om man har bara kunnat klara av en enda cellgiftsbehandling. Om vi tittar på FOLFIRINOX, tuffa behandlingen med kirurgi. Vi pratar om 5 års överlevnad på 46%. Det här är siffror på pankreascancer som vi har aldrig sett tidigare. Om vi tittar på annan typ av behandling med en operation, siffrorna är lite lägre, men det är inte dåligt heller. Det är nästan som en efter primärt operabel tumör. Man kan se bara en översikt att egentligen det är inte ovanligt att man reducerar, och det är inte bara för FOLFIRINOX att man drar ner på doserna. Det är vanligt på andra cellgifter också. Och återigen, om ni tittar bara på kurvorna.
Det är viktigt att man inte reducerar dosen om man använder svagare variant, men kirurgi vinner man alltid på. Om folfirinox, det är tuffare behandling, så även om man drar ner på dosen så vi ser inte någon skillnad egentligen i överlevnaden. Och det är också en annan viktig budskap. Det är kanske fler som kan få det. Å andra sidan blir man opererat, så det är det då som man ser den stora vinsten. Strålbehandling, tidigare mycket mer använt, nu nästan ingenting. Det är inte vanligt att använda i Europa, men tittar vi tillbaka så kan vi se att det kanske finns en vinst i det. Så det är åtminstone värt med nya protokoll att utvärderas. Svårt att läsa, men jag kan säga att det finns tumörmarkörer som vi mäter efter operationen som egentligen utspeglar. Om det är mycket högt så ser vi att det är kanske tumören som är lite mer aggressiv. Är det värt att operera eller inte? Och vi tittar på vår data. För låga värden, för höga värden, självklart så är det mycket högre risk om man har höga värden på sina tumörmarkörer. Men oavsett, det finns, linjerna kommer inte ihop, utan man har alltid en värde att försöka återrecessera tumören. Så i slut, så ser överlevnaden ut idag i Sverige. Tyvärr, 8%. Men ni ser att det är någonting som händer här på slutet. 8%. Om vi ser att alla de här som har en avancerad tumör, om alla de skulle kunna remitteras till centrum och få en högspecialiserad utvärdering och kanske få en chans att bli opererade. Okej, okay, så inte bara de som är primärt operabla, men man kanske tar en del av de här patienterna, kanske en av dem som har väldigt få metastaser efter förbehandling i ett väldigt nära samarbete med en kirurg och onkologer. Jag skulle inte säga det uteslutet att kanske prognosen ser ut så här efter några år. Jag vet inte, spekulerar, men jag skulle vilja önska mig. Och det är möjligt att vi kommer dit. Vi ser att kurvorna börjar röra sig, så vi kanske kommer dit. Nu vill jag hälsa från hela teamet från Karolinska och vill bara säga att vi kämpar tillbaka. Det finns ingen annan egentligen sjukdom där vi arbetar så pass nära patienter och sjukvård, egentligen leverantörer. Tack så mycket.